Hej och välkomna till denna webbgudstjänsten från Vasakåren. Idag ska vi få lyssna på musik från våra körer, Vasa Soul, Kids, Children och Teens. Vi kommer också att få höra på olika texter från låtarnas teman som är drömmar, hopp och ljus. Vi ska börja att lyssna till en låt som Vasa Soul Kids sjunger som handlar om drömmar. Miljoner drömmar, en värld där vi blir.
Vi kan tro det verkar galet. Miljoner drömmar finns inom mig. På en plats där jag är trygg. Där Gud har alltid sin hand. Vi kan tro det verkar galet. Gud lyssnar på varenda dröm. Miljoner drömmar, en värld där vi blir en. Jag ska läsa ur Matteus evangeliet kapitel 7, vers 7-8. Be så ska ni få. Sök så ska ni finna. Knacka och dörren ska öppnas. För alla som ber, de får, och alla som söker, de finner. Och för var och en som knackar ska dörren öppnas. From heaven to earth, to show the way, from the hurt to the trust.
något positivt som alla behöver. Och just nu behöver vi det mer än någonsin i vår värld. Hopp om att pandemin snart ska vara över. Hopp om att fattigdom och svält ska försvinna. Hopp om att vår jord kan må bättre om vi agerar. Hopp om att alla krig och konflikter ska få ett slut. Hopp om att allt ska bli bra. Härnäst så ska ni få höra låten Hold On. Det är en så kallad spirit doll som sjungits länge. Den handlar om att inte tappa hoppet utan fortsätta framåt. När allt känns tungt och svårt och hjälpen känns långt borta, då kan vi vända oss till Gud och sätta vårt hopp till honom. Håll ut lite längre. Allt kommer att bli bra. Fortsätt att tillbe. Allt kommer att bli bra. Sjung vidare. Allt kommer att bli bra. Nu ska jag läsa från Jeremia kapitel 29, vers 11-14. Jag vet vilka avsikter jag har med er, säger Herren. Välgång, inte olycka. Jag ska ge er en framtid och ett hopp. Just a little while longer. Everything is gonna be
I de två sista låtarna i denna gudstjänst sjunger körerna om ljus. Det lilla ljus jag har, det ska få lysa klart. Ljuset, det är du. Solen strålar, det är du. Vad är det för ljus vi sjunger om egentligen? Jesus är det ljuset. Han vill att vi ska sprida det ljuset till andra omkring oss. Ljuset som Jesus sprider är kärlek. Vi kan ge vidare den kärleken till de vi träffar i vår vardag. Det finns alltid ljus, bara vi är modiga nog att se det. Det finns alltid ljus, bara vi är modiga nog att vara det. Johannes evangeliet kapitel 8. Jesus talade åter till dem och sa: Jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Oh!
Tack för att du har delat denna stund med oss. Vi önskar dig en fortsatt fin söndag.